Så nämnder 60 dyster att vi har linon och tunga enda annars i ett halvande, Skala och AP hittos där Skala. Fyrre halvlegor var rådottor vid halvfavon Malmö-lagon. En Malmö-lagon, en skallare till kvart lije att skriva hem om. Först gesten är av Arjun, skallaren Chasören Samuelsen, Virbjörg Aura Kjolvare Malstrykene. Och i hinn enda någon färsum om Peter Paulsen, största Malmö-lagon tja hemalinon. Skala kommer bättre ut till Sattna Hållajk och tar Appelsingolo och kommer östen till några fina Malmö-lagar efter stegen. Först bjargar Hein Stenberg skåten från Jakob Johansson och så gärna för skåten från Brian Jakobsen bort fram vid AP Malmön. Så är det 21 minuter lagtare av Destinon, Heimali Ferro i Allop. Ari Olsen drev fram mot Brosteinon, spelar till Brian Jakobsen som får lagt en fyra. Skåter från Olav Mikkelsen räggar tvärs träje. Ari kommer in i Brosteinon och tar emot det och skjuter sig första mål detta Kappingarare. 1-0. Han skulle tro att Arjamen får jag trösta att det som efter värre Destinon för jag får utgörande målet. Men tröstet kommer omgantöj. Och stegen åtte Jakob Johansson att upp till 2-0 och här vid Stefan Siren, men pur och ensamma dör vid hejene, skjuter han vid sugene av Malnon. Skala vinner 1-0 och vid Sikrenon ertar nu 4 steg framför i AP som ligger av 19 plasset och här vid till nyflyting. Vi visste också att tuttningar med Disney är och vi behöver att Disney särskilt vid Elin som ligger någon om till er som man kallar 6-pointers och här skulle för först och främst skulle det stäppast och det ska sånt mål jag knutar klar så där och vi får som alla som gör det vet. Men vi kan lägga fram fyra steg fram under istället för att två tror så inte tappt. Jag har inte lyckats den där det inte. Är alltid så här så där svårt det ända görs lite det inte alltså den näkta sist igen och vi då har på nästa för nu Arjun och ta glädje åt de tror jag näkta till oss. Här får vi ett hästigt tröst.